Ja, velkommen til et enda her I Oppdåsedalen-programmet, så godt kom alle fram. Og hjertelig velkommen her, Atle Røya Søymen. Takk for det. Fantastisk at du ville komme her en tur. Og andre, du kommer at styre julen nere der. Takk for det. Jeg lærte året andre, og så lører han opptrykk mer. Og ja. Takk for det, Fisjan. Etter tilsatt til kirka I Trimo første år. Det den første første år som fører snakket om ikke støvner til Dømbao. Her drar spalt og hvordan det blir det. Så blir det en annen, det som en annen første år av tilsatt til noen. Det noen som spurninger til bøttene. Hvordan det var vant og hvordan det kommet så lengt og hva skal tid for at vi må komme så lengt. Og så den tredje første år som spurninger fra Asgården. Bøttene og bøttene kommer til spurninger. Jag såg mat. Och det får oss beskriva det så är ju för varje centra hotton. Jag såg ni har helt fattat med år. Och bak sen har bytt lite på ett sänka skär. Men hade det hållit fattat med år. Mamma hade det att hotton. Det är ju då så gör. Men ja. Hade vi tänkt på den första första frist spelar vi hotton. Så som var så veldig ungård at første vant noen utroende, jeg tror ikke det fulltidige professionelle fotballspillere. Her som du hørte skottene spiller I Aberdeen. Kanskje greie fra hos Aberdeen at du skiftet til Aberdeen som 15 år gammel og ble av ham forfra og hvor støyende skottene var som 15 år gammel. Jo, takk hadde gått grensen fra. Vi ja, ungdomsleis landslinn til FSF, det får jeg alt og jeg får noe arbeid. I. Ja, så vi var SNB her, og vi tog ikke SNB. Aberdeen is a national football festival der da, og var vei jo 15 år siden som forrige, og det gjør de så heisende. Og det visste så at jeg så om de her var hvor det er ikke rimelig styr scout der, disse kanter sånn. Aberdeen er jo så heim heisende. Här då Martin Kinge som ju väl som är att det kanske väl det så jag med. Men det tror jag. Det rör mig. Och är och chitl svörn sen och för är det vi får snurra det med jag. Och jag måste så att han vill jag också komma med chitla komma att spela över dig. Det visste jag fick bjuda en tvär och så på att ja, jag vet inte för det 16 då. Jag var 15 år gammal. Det var sånn jøyelig, nøyt og spennende, og... Men ellers, jeg var sånn bensjen, altså... Det var ikke helt annet, det var som en sånn drenger-dreimer som bryr jeg. Jeg diskuterer hvordan jeg legger med min familie, så mamma og pappa, og... Det var enda så vi hadde for oss det. Det var tog jeg Berlin, det var 7 år, og det var et øyelig godt politisk. Men det var øyelig strøm, det var øyelig... Det var veldig annerledes. Nå var jeg pura ensamhandler, og jeg har jonka med vaskende klær, og at jeg var anklart til å være etter godt nok, men jeg var noe som, ja, jeg skulle klare meg selv. Fotbollet var veldig annerledes reisende. Det var veldig herrer. Vennjerne var stort sagt bror og sværker. Så det var nærmest som vennjer som vi. Mentaliteten som vi skal til land I Førgjøen, det ikke det samme. Det ikke lukket pedagogisk, for det var ikke om de vet hva det mest, men Det var kanskje ikke lukket veldig at, ja, som man sier, jeg ville gå vi inngripet, der jeg ville helt råpa og skjelta det, så at du lærer hvordan du skal gjøre det forholdt. Tikkere venner er å forklare at jeg kommer her, hvordan du skal gjøre det. Det var en gang som jeg har ringt til å vende med vi, bare at du skulle reagere på råpa til noe skjelt. Det ble også kjent seg ofte om det, og det er hei som ringte vi. Så jeg ringte ofte hjem til mamma henne og ja, bare grep og alt mulig. Så det var veldig strøm, det må jeg si. Men du sier at det gjør meg nek, og jeg har lært nek alt du. Og det rådte meg også bare, når jeg tar I og blir en eldre. Når du hører Skottland, sier at du var større 7 år, måtte du av sommerlig til å si at du var hjemme til Følger. Jeg har spillet for I havet. Hva jeg tenker til deg fra at du tog til hjem? Hva det? Hvem har ventet etter situasjonen? Hva spørsmålet for
til HP. Ja, kanske man säger att andra drömmer alltid vill jag bli professionell fotbollsspelare, men jag har alltid ofta med vet man inte helt vad det tog att bli professionell fotbollsspelare. Så säger ofta när jag att du är lite Premier League som du vill lyckas som tajr, men det är rävligt annat som är nu just när jag blir professionell fotbollsspelare. Man säger att ta bara det synd vi alla tar eller det negativa synen vi får av det. Det är inte bara positivt. De som kommer til å prøve det for ærste skiljet. Og da var jeg ikke helt sikker om det jeg ville. Jeg må si at det at da jeg kom hjem og fikk jeg sinne mer av kjølsalite, fikk jeg sinne mer av glede i fotbollet. Det var kanskje ikke alt som da jeg kom til å ha på, da var fotbollet kanskje ikke det aller viktigste. Det gav meg helt mye, og det gav meg energi, og det gav meg glede til at tøyma på det. Ja, så fikk jeg så måte at jeg fikk en opp i etter. Da falt jeg meg bedre fyr i affæra sted, men ja, nå vet jeg ikke om det har blitt spurt i kursen her. Ja, det. Så får vi sånn åpne, og det var, så at, det var helt ikke akkurat etter meg. De kjønne, nå er det riktig greia for at jeg heter Jo Iver. Flere jo armal, altså, flere jo ar. Nå er det riktig mer å si akkurat precis hva det er positivt. Det spiller jo en kink inn, men jeg vet ikke, jeg hadde... Jag har känt citatet, det är mycket trevligt att det är starkare. Passar inte att bli akkurat för det. Jag har följt med en vissa. Har du följt med en? Ja. Så jag tänkte att det var så att du var så att du var som helt ungår, så var det så att du äldre än Hattel Hansson att visste för att skifta permanent i luftländska fotboll. Jag var ett kappegård, det var så mycket att Njögonsson köpte från Björtsrush. Kanske röja att rötna om och hans nere som du från. Du skiftet nog också av från Jokonsson. Ja, det kan gått. Allt fest nu var det väldigt gott när Arts har varit. Det räckte väldigt gott i Gottrus. Det var väldigt gott liv. Det var en äckligare gudspelare. Och jag lyckades som bild av en järn och bild fann mig väldigt väl och följt i att det räckte väldigt väl. Jag har kanske särskilt att vara en kronansk innan. Här just att jag spelade visst fyr mot Russland. Vi var en kronansk innan. Här vi vunnit 8-0. Här så skorade jag. Och så spalte jag Danaskus för mot Lettland. Jag har gått små något, men här skorade jag attor. Så kom man på Ravo i akrepet och fusset. Jag var inte faktiskt kvart, men jag fick som möjligt att jag bara röntar en i England i Newcastle. Och jag och Christian Morrison började ta. Vi förbörjar i norrön till Newcastle röntar en i Newcastle. Och vi var där i trutsa veckor, kvart min bäst på vera i ena veckor. Vi förde in till en familj här. Som gav oss med äta oss från Ries och så för vi till Vänge på ett annat ställe. Och det var äckligt här ställt det i att kappen kör ändring i Örjön och så blev man kanske höllt i form till man var visst där formen kunde kanske vara bättre. Så får man ju här att röna att prova ändna. Men det gick så mycket väl att förr vill gärna ha mig efter. Och det enda som vi är att visst och halvar på lojar upp från Björtsrik till Newcastle. Vi skiftet så ivrig her i februar 2020. Da har jeg lyst ut for kanskje flere måneder, og minst at min første tog i Newcastle, da har vært ekkelig hørt. Jeg minst det, før jeg kom atter fra Venning, så var det bare pura verdier. Jeg er unge år skriver over. Men det var sånn ekkelig lærerukt, og det er hva skal man si, det var spennende tog. Men jeg har jo lykket på atler at jeg langt det nok som jeg tog at jag bor i en familj och vi bor utanför byen i Newcastle och här var det som jag följde inte att jag är näckarna och vi lyckas med att vara samman vid utanför och att jag följde mig och att samman så som jag ska vara äckliga spännande så vill jag gärna så långt till mig kvar inte har man sig en ställd att visst och innan men ja Ungkör i Newcastle, det hade nämnt jag att Ungkör i Aberdeen var jag känner att pedagogiskt som en början, men Newcastle som går vi i Aberdeen var det. Så jag var pedagogiskt i Aberdeen. Vad säger man om det? Jag säger att det är Floyd Benjamin var där. Som är ganska många pedagogiskt djur än är. Ganska den första minst bra. Min första vinnare som jag spelade är Algi Avera en vik. Jag kom ganska nog fritt här till Linn och vi kom att vi är 18-14-1 och håller i Algi. Så fjärran, det finns den här gärna som har fördjupna spelare och han simpelt en brölar i grunden om
och se gosse ringa när det är så bra. Så det var sån där chock när jag kom att det här är man ska prova för. Och så när jag vill försöka så vänder jag vid så häver det. Så ronkar det om att vi dömer inte när jag vänder. Och han blir så mycket svärkare att han ryms inte in. Så det var verkligen annorlunda på när jag kom att där. Men om, ja, det var kanske inte så pedagogiskt, men det var verkligen lärare till alltid att hvis man färre möjlighet kan färre så man alltid färre till att man lär en av en rik kväll och alldeles nej. Efter när du var i Njugas också, och en löj upp i Gates här i England, så skiftade du först i 2012 till norska fjällare Viking Stavanger. Hur svärt är jag att spela i norra Stavanger och spela i England? Ja, det var helt spännande faktiskt. Men vi är i Njugas, då bor vi i världens familj och så jag fick att det är ett av de där man tar med kläder, och så tar jag för den norra att jag skulle knappt igen. Stannade ägna på en arbetsliga för det stället och gör mig allt med kjolvan och vaskar min egna kläder och framvis. Det är helt vant. Det var något som tro på till början. Och för att jag tror på det halvt i öst är när jag helt annan spelade en reservalin och så en man visste alldeles liga i norra spelare. Att du spelar en reservalin liga tar det ganska, då blir det ganska släktiskt taktiskt. Och det som det handlar mest om är att du blir bättre som spelare, att du utvecklar det. Men att tvärs till att fissa det i lyg, det har varit oss för i Viking i Norge. Så för vi det även i öden är taktiskt och vi har varit förkattning om plassen och jag sa också att följa vänner kanske han satt sig kanske inte på mig som fissa väl att komma starkt in i början till att börja. För vann så öden är taktiskt så blev det så som man stod. Man följde faktiskt att man var en kejla, stod som en kejla till att det skulle vara en idé. Det är George Weston att kanske vi tog in så är det ganska riktigt att tåla att ha med utgången att vi helt har räckligt harsht och att det gör ganska att motivationen och simpelthen spel i orden har blivit bara mindre och mindre. Och det har avskrivit mig och det gör att man tog in i norra generellt var räckligt hård för mig och vad säger jag som är att jag misste faktiskt hållen fullständigt och spratt över den akkurat då. Ja, tillbaka är visst du utlesen Fyrsland efter att du blev i AP Hattler och efter att du blev i Viking. Så det här var ju det jag känner att det är inte följare efter att du spelade i Viking. Att du skickade sånt AP då. Här blir tankar. Gör du inte att ta med dig under rummet gammal i förbundsöppet och då tar du inte följare. Kan du tankar gör du där då att du kommer till Viking då? Nei, jeg hadde jo en sånn side veldig godt til at man var en keila, at man var faktisk nok stem, en keila. Altså, jeg stod til vending her, og hvis du ikke vil ta en middel der finnes til etter, så er det en keila. Så stemte du bare, og tenker deg om for henne her, og begynte på alt fra dem, så kom du kjøtt om etter. Det er veldig avskrik, og jeg fikk eisen nok, det som han. Så fant jeg jo også med at jeg skulle hente akkurat, og nå har jeg et opplevelse her, jeg får hente følger, og hei, da var det godt, og det gikk vel, og glede, og viner, og alt mulig. Jeg tok jeg med en ferdig farger, og da var Vuttingur, det fele jeg som, ja, som husker jeg mest spennende ferdig til. Det en avgjør som øyelig glad for i dag. Det har lært jeg utrolig meg på folk som var simpelt enn så fint. Det var så god med, og det var en deilig fele i søkten. Det finns ett tog när vi går till Bergs och tar rätt. Jag var ju annars lite att ta och jag alltid upp. Så får jag förvänta att jag har så länge. Och jag klarar inte att hälsa upp till det där börjar vi. Det är snart då. Jag tänkte väl att det var en sån här mokadje. Jag började så att vänja öjliga nekv. Till att det här kunde inte gå att täcka. Till att ta jag alla i mars där. Så jag gjorde allt som jag behöver komma till fyra. Det är så ganska gott att få ju. Och jag fick det väldigt väntor. Så jeg utrolig glad for det. Jeg ikke minst at jeg fikk gå opplevelser i Berge, Råka Lik og Stebafinale og hva vet jeg, vanskelig jeg som tar mot at togina, hvor jeg bruker landet. Det var øyelig feit opplevelser, øyelig cool opplevelser, som ble utmennast. Så, ja. Du sier at du bruker som den største togina viking, da mistet du hun høybelt og valgt seg litt av en følger. Jeg husker du nærmere til å ta. Att detta var det vi utländska sjöbete och man rehabiliterade och planade en period.
tar väl också som plan att ha ju flottan för det. I hemmet landa att möda kan färda till Vajle då. Och det var ju skriva runt om Jänkland till Sjö och Alexandra. Men ta också en lite som att hetta var det här. Och det gärna släppa fri till Anna Lois. Vi har ju brukt sådana gårs på att ha uppgått allt som du. Och det var lite lite som hatta var det här. Professionella fotboll för det här rika lite som inte gjort det samman. Och jag ville gärna släppa pröna på fältan. Jag visste att Bill var vänner i Abbe och han är häftans vänner i Björk. Jag visste att han gjorde det på mig. Och det är så spännande att jag ska bygga i havnet där och pröva att... Jag prövar att använda det som jag prövar för. Och lyckas med få spela kring nattor på en annan matta. Och det ska kanske vara så rädda seriöst som det här är värre. Så det var det här liksom vi tog i smakten och hjärtan att det tog till jag kina. Det blev det som man kan göra till att jag är väldigt vant att jag var i allra första halvår. Jag spalte flera distor, men jag var omkring 100%. Jag trodde att jag var lusken när jag tatt vinna. Det var äckliga frustrerande. Jag hoppade just när jag lukade som att jag kom till gärna kattor till tar hjärn som tog i den. Men det blev det som man kan göra till att jag är väldigt vant att jag sa så att man tog till sig många att eftersom jag brukade sådana korskor på fotbollen så ville jag gärna göra det och ett sista chans. Så jag gjorde det så att det skiftade till havet nu i sommarsektorn. Och det var bara för att göra fotbollen och en sista chans så bör man släppa sig efter. Ja, det var att han hade varit i Hörjön så kan man säga att karriären som ligger på en ålder. De fyrde att vi blev bara utsätter till Mas på sådant sätt med varje sån av och här var det så att jag lärde mig att ha en fredag och i bästa sätt med så att jag tyckte att jag hade svårt för att jag som är bäst tog in ett dansk klubb att jag kunde gå ut och se att det är smittat att det är det. Och så är det många gånger. Jag var väldigt glad. Jag var väldigt glad för att jag var väldigt glad. Jag var väldigt glad för att jag och han har hjälpt mig väldigt glad för att jag kom på plats och jag följde mig väl där. Och jag har en sportchef i Vajle som jag kände väl från min tog i Fredericia där jag blev utlöjare till Fredericia bra viking. Men jag tar lyckas som jag var blivande bra äldre, jag var mer äklare och visst att det krävs för att det skulle ätnas. Och jag följde lyckas med att väcka all liv och ta check mig rörde väl och vart omgörde väl i långt och släckte på samma hejertarden. Och jag var mer äklare lite att jag visste att det ville bli och att det skulle vara en rökkel och sånt. Så den resten har vi varit öjliga där för att vinna i Vejle och Vejle och Vejle. Men jag hade några dagar i Vejle så har jag följt mig själva att jag var nöjd att spela Superliga och så. Så jag hade öjliga klär för att jag fick möjligheten för att jag släppade upp det. Så jag hade just inte fick inte till nästa dag inte väl chans att börja vid övriga nästa skatt och så var det. Men till nästa dag var det Superliga. Du har varit som profiler, som jag sömmer, eller jag vet, som har köpt det här till vänster sätt och först och börjar till Horsens spel och Esners profiler. Du är en utländsk pappa till det här, så hur ser man det? Jo, jag hade nog varit som här. Jag vet inte, Ivan tar jag skulle färdigt till vänster sätt, jag visste inte helst vad det var för till. Jag har imorgon lagt färd långt till sommar, jag spalte så att det var i gott. Men ta hej mål jag färd långt ta. Ta jag vet inte hur det syns att jag är en stor och jag är stor och hela jag såg på det var någon vi fick stitch pendeln på handen att lunch skulle vara så en grej du skulle slå att ta var det kleiner där var det en god fredag. Jag började som allstar och först tog jag det sent men så vet jag att det är sånt som är lite det var det fan. Är jag skor ja. Vi när jag började som allstar för sig nio och jag tog några nio jag hade fått med januari och men det är ni nyan till Jörgen då och jag säger vad det är jag har valt oss. Det är right som det var 7 years till vänster så det ligger ut i angastan. Ta vare du snur Iva kan det vara att jag är just men det enda som var skott och här var hugget lite fint folk och det var super. Men jag var det. Jag var sån snack vi bara spelade i första division. Lukas som Jan Sörmund så att det så jag fick mål där kan ta upp superligan så var det från det ni från vårt hem. Vi har sett sig där ja. Det är väl positivt.
Men jeg vet ikke hvordan innanlig at det i Superligaen akkurat, men det første året var ikke særlig, det var veldig strev. Vi bare til debatten om nærmere alt året, og det var virkelig nærmere som gav harde brinkene. Jeg hadde man ikke vært en fotballspiller for man prøver bare for nydelige ting. Det är det jag helt speciellt. Det är ordentligt skräck. Men Sean ville fylla sig över i detta. Men jag har alltid haft upplevelsen i Horsens. Jag var bra och jag har haft det gott. Jag har det gott. Jag har så två år efter som han. Jag glömmer. Så jag behöver skriva igen. Så bra stil. Ja, det är bara sådana första parten som snodde sig om yrkestöjna till Jönsson och Hattler. Så är det andra parstor, den nästa parstor. Det är något som spurningar är väldigt relevant till mig för föräldrar och bröd. Det är om vad heter det här först för jag kommer dit och som har vänner och vad som säger. Jag hade börjat med ett vissa spurningar som är till boar. Ungkvarv och utanlands är vid att snacka sin ungdom. Och så är ungkvarv som har kommit till utanlands. Är det de större månader och ungkvarv när vi tog i Skottland, tog i England, var över Danmark, Färgjön. Norra, där som Sundra skriver era. Är det månader att de försäljer omkörerna? Ja, det är väldigt säkert. Men i halvdjöst, det handlar ju snäck om för allt som han drog. Värsta spelar mitt i 20 och han ska ha som är 16, 16, 18 och 19 så alltid fälsen switchar annorlunda på att så har de en annan status och det är ganska närmare på början som matar, men de press matna ger attention på. Han är här igen, en liten dumsna danskjöv. Danskar har varit lite dumsna där vi har förut. Ja, missnöjde vi att det är snäck med danskar som är utan som spelar som vända köpa i matur. Och det är ganska synd att vi heter Geri att det är ganska synd om det socialt nere än vad det är här. Men så här är det då på ett tydligt större månader vill jag säga. Men det är som var just när jag kom upp. I allt är ju värre. Vi ser för att längtas nu som 5-6 år gammal med månader i världen. Var att jag inte kan ta i för bristväg. Så råkade jag så vid att jag finns ganska sinterande intryck av det jag tänkte. Ja, du tror att du är väldigt ungkort att du rönt i Skottland och du ser att du är kvar och vinkna här i Bjömen. Men om du är här i Bjömen nu som 26 år gammal heter vi Örlis, du ser här i Bjömen nu. Nej, alltså det är ju från det som jag såg sig till andra på Rallsbadsstory och särskilt visst du var chapter. Hvis jeg bruker penger på det, og liksom livet når jeg vet hvor du er, og at du faktisk er gåver. Det handler faktisk om å være gåver. Hvis du gåver nok, så vil du respektere deg over. Jeg vet at det er nok så enkelt å si, men til og med som jeg ble din til EFA, da var det alle rundt, som var kanskje, 16 år. Og det var simpelthen så å si at jeg kommer an hjemme, jeg vil alltid, jeg omgår man kan hake, jeg har alltid haft det ordentlig godt, og hennes rundt er vår fatter kom bra i Skottland, heta vart har man väl och det är såna såna åter och kostar och vart det så måste jag ju till kommer in och skifta rum så var jag runt som hade bak det första veckan. Jag går till hej. Så för jag där alltså det är bara så tar jag kanske några med en motor med det att ja. Jag kan kamera ta på samma. Nej, det gör man inte. Och då visste man för Danmark kart. Då var det helt annat. Då var det röjliga fitter och det handlade inte om fotbollsmära. Då var det nästan något för. Men det var inte vad stod som man får i det där så det var en kamma. Det här ska inte... Ja. Vi var trivligt. Det var inte vad jag kan säga. Var det från steg av första sinne? Och att ni spalt om färg och som vi ser bötterna som är rejäl. Fram till det var en 2016 när jag gammal. Vant du dit nek møyra enn jeg rundt da? Hvis var det dik vant nek eik at var det? Jeg vet ikke om man skal kalle det vending, men jeg elsker å spille i skolegaren om jeg var veldig nek. Og jeg var til meg selv og da jonglerer jeg og gjør det forskjellig til balten. Og ja, kanskje ikke veldig nek å gjøre det ofte, vil jeg kalle? Nei, jeg elsker å kalle på alt, men jeg har brukt veldig nek for at vi var kalle på alt. Och det var stäckt vid två i tanken som är att det två är väldigt bra professionella fotbollsspelare utan FN. Det var spelet när jag blev 16 år att det finns förbryd också om det som är reglerad möjlighet. Det var en av sig också om det var ganska släppt av bästa lika gott 2023 i vapen och gör så det är att det var
jag var störst av filmen, men alltså, det var simpelt att ordet spelade på, så vi älskar att spela på oss, och det har gjort det att just det är blind, så det har gjort mig blind, och jag har alltid att jag kommer alltid som att vara nacka länge, så jag får röra på vikna, i liten och vi smasar sig på resten av oss. Och det är det som just synar oss, det är bäst. Utan du också ont att jag löter som du har hört sin kjol och skulda grejer. Det är det som ger dig att jag hoppas på det. Så gör man det. Och så ångan allt vi är. Det är inte bäst. Jag börjar inte bli kjolvänning på öron. För jag är pastor jag var inte först någon gång. Men som tar jag bara dit. Då börjar jag inte bli att det är sina väkter och inte andra ting. För att jag var stor i att man kan säga som jag som säger det är väl att du ger inte självvänning då är du bara lukad där. Men hvis du kommer långt upp från 18, 19, 20, 21 det är nästan här att han som tränar mest, han blir bäst. Alltså det är inte vi har brått honom. Så att, kvar då. Vi spelar nu utan hans, som vi har i Horsens. Samma form vi har med följen, hur så vänder man sig? Det är inte något som vill jag vilja spela. Hur de vänder i utlandet, så vänder jag ofta i detta. Hur ser man vänder, typ så vänder jag upp så där vi har känns superligen. Nej, men det är inte så att vi vänder ofta. Det är ett typ av många ting man ser man som som och en förskom tar fälla i. Vi tränar för att finna från veckan, en av dig. Vi kvarst varför. Men man ska börja att liksom tacka att vi är starkt. Man tränar vi extremt hårt. Vi rennar och rennar och rennar och rennar. Det är allt som ska till. Så när kappen inte börjar så är det lukat som grundformen lagt där. Och så har vi lukat ett matvärd. Då är det väldigt taktiskt och sådana ting. Men jag har inte tänkt att du gör samma vid din olivfölj. Ett annat är att du gör allt annat. Jag har då så att jag vänjer allt i kjolvård och kallt mig. Det är rimiskt att jag ger om det är konditionellt och det är styrt. Men det är så som jag har det, men det är väldigt personligt. Det är inte något som alla kjöter att göra, men det är lika som jag är, så det är något som jag gör. Det här kan vara månen att du kan skilja från bortspråk. Ja, och inte givet ut vid att vi följer när den är läkare, men ofta landar det även när den är färre läkare. Man kan gott trycka på sig egna under, ja, men det är väldigt läkare som är jäkligt god för mig. Och då handlar det om för att täcka dem som sätts. Det är roligt ofta självvänning som låter mig där vi tog. Det här är unga uppe, en typisk vänkar vilka. Det är som pratar vi i Horsens, att det är vänkar. Jag minns en omfärg, men det är bara uppsatsen som är en kvar och ganska kvalitet som det är. Ja, det är det. Ja, så en typisk dag är att du möter en tal andra i marknaden och så vänkar jag till en tutsch och så ett av antal. Och hvis vi gör uppsatsen mot dem så vänkar jag att det är två i sådana värld. Men så inte gärna det så här ska få ont och klart och så är man flytt på något. Och så man får ju resten av den, men ja, som Hattler säger så är fjolbötren bara blivit näckmördligt. Rennespelarna kan, alltså det handlar mest om alltså, för mer och mer om att ju fysiskt, ju bäst man är fyrt, ju mer, alltså ju bäst möjligt är man fyrt, att fyra lättna som håller för. Men annars vill säga att jag vänjer ju resten av fjolvänjen på fjolde och tar jag fri till den rest fyrt, att vi har slått fyrt med kan. Så till dem som färger om de starten som jag har stannat om att ta ett första FO-fälla i hävde. Men i det här programmet jag får om det snäffar sig oavsett. Men för dessa färgerna då har vi fri ut, tror jag vi gick ut sämre på plan. Då skulle vi ta åtta rennevänningar och åtta syskvänningar. Så det blir ju kjalt mot att ytter till att vara färger, så är det ganska kjalt. Så när färger har lyckat att man ska vänja att ta in den. Men så kan jag skulle säga att man vänner välmöjare än färger om det är som tre. Hausen är så stort. Dem som vet är säkert, så att ha maten är det någon gång att göra utkända verkligen. Det har varit rätt äckliga näckbara till Kärsslöj. Hur ser ni att ni ser fötterna som sitter här? Och kanske att röjda om oss hemma. Hvis ni kunde kanske börja ut här här också. Kanske göra dem undra om man kommer så länge när man förbörjar sin katt är det bästa röjda som man ska göra dem. Ja, det är spårningen. Jag tycker att det är något jag kan fortälla dig om som verkligen löser en trobolag.
det är tumma uppsliva det på egen kropp. Men alltså visst du ska ha en målvägen så ska du vara rolig med fysik. Du ska träna rävliga nek, du ska ha en mål som du för rolig heilhjärsta vår, eller heilhjärsta efter. Det är inte vi har gått honom. Det är rolig trashka. Blå vi. Vet, alla är flesta färgen är första målkänk. Så det är kostar hon till det. Det är väldigt att man vill så är det handlar bara om att vänja att ta in att vänja snäck som det kommer och så. Så visst man får väl det för fast det att vi är vad som det öppnas det lite så lär du när det går. Det ringas så som det händer att det är att så blir dra i matten då. Och jag måste passa på lasten när det går ut. Men ja, det är ju inte allt. Bjärklande, kan du Bjärklande säga att det kommer att växa för oss på det här? Jag också med flytting som jag har gjort så bra. Men för äldre som har plockat mig in, kanske det är som bäst. Sjallan, det är väl lätt att säga. Jag är nog inte skräck att jag har gått oss bara för mer nu. Hvis Isil döms heja på Appa och som har varit ganska pressa med center och är äcklig att rycka rösan här och korja för det jag spalt så döms att han har vänjar som här rätt. Om det kanske är bäst med att så sa han, så istället för rösan här så säger han att det är inte en vimmel som är görskott. Så sa han det när mamma som alltid har blivit för mig och hjälpt mig att det praktiska och så framöver så har man haft någon en grupp för att ta sig och göra någonting, nöjd utänkning och man kanske gör det. Fast det känns inte rätt samma land. Så sa han det helt och öjden jag kan se igen att det ger det här hyrt. Det är alltså rädd viktigt. Och så i mina karriärer så har vi inte försökt lägga fel. Men för äldre står man alltid, men det är helst människor att säga att jag har gjort en fel. Det där man väljer då. Jag vet ju med alla möjliga för ett namn, allt står med. Som oftast är det väldigt efter mina ganska, så som jag har två gånger sist till nästa. Det är roligt att jag kan bli det och det är roligt viktigt. Jag har alltid att vi får tänka den största spåringen i nästa person, här för en god år. Det är en katattarpunkt i er, vi tycker att förpositionen är här i Nya Summa kanske bäst. Vad är den bästa löften som du har haft innan du jobbat ner? Ja, jag har alltid till er styr på allt när jag är grejt. Vi första, när vi vunnar öppna ryckande. Det är inte syr på oss och syr på oss, men förstås det är ryckande ägen och det är nästa vinnat. Jag har alltid för övrigt att det är för snabbstyr för en idrygg, alltså. Vinner 8-0 i november där. Det är ett kappel som ska lisa till till följande formaten här och bära debatt. För jag har liknande samma vid landstyn i havn. Det är ett kurs för att de får hälften av landstyn. Så vi har alltid ganska lyckligt för sådana näck. Var det flesta som alltid har en följande så. Så tandlöftar han sånt i väldigt grad. Så har det också en period att få på att Russland för jag inte så. Det är särskilt med det. Så det är Adler, särskilt som du utan. Jo, nu målar man en fight men ni får hoppa en halter fram. Tar det så jag som skår dig. Nej, det är inte negativt jag säger. Det här var bara en väldigt dejlig dag. Just det, jag har haft ordentligt bara en gång och tror jag, som jag säger, i min klubb lika. Men förr kan alltid ständigt röja störst. Det gör det som allra flesta. Jag vet inte på mig, det gör det bara. Jag kan inte också nog chokolator. Men nej, det är tagdärmarna på sig att vara helt fantastiska. Men det går gående att du inte tar gärna på sig. Ja, det är ju skoj. Det var så den nästa parten som är spårning är relevant till bötterna och bötterna som kommer till dig. Så har vi kippat en trea part här som ska få rätt för och konstiga spårningar för vår så att så om det är några spårningar så måste du bära sig dit. Hör det på harsk. Det är en drivbarsk.
Jag knallade. Johannes, jag kan börja spela på det. Och då snackar jag om vänningar och sådana. Då ser vi en dödsfärsl och äta. Du är ganska kräppat med det, pratar du? Ja, det kan det gott. Det är allra viktigast som man kan säga i rastlig mat. Jag är inte bom, jag är inte pizza, men jag äter inte fruktansvärt alltid. Men då har jag mig kvar. Men när jag är kappingenjör igång så ligger jag sånt. Det har vi inte sagt. När jag var ferdig så slapp jag ut med Maria. Men ja, alltså. Allt om hata. Allt är lite som en keyword. Om man sömnar och det snackar bara med att man sömnar och röjer inte. Jag får där, ska man säga, det är mer automatiskt att det är en luftstyl där. Visst nu, jag har en dist och jag vet att jag har en dist skedde jag fram. Så fyra jag med sådana är att det är perfekt fyra distrar ner. Det är precis för underbart nu, men det är det i allra mest detalj. Jag ska vara något sömnar och precis där rötte mångtna och koldraton och protein och fett, det som är det är något man lär sig att göra. Men ja, allt om alla. Ja, som kan man spåra lite. Ja, jag ser en närfärdig sång. Ja, alltså. Jag är en person som inte får sånt. Men till dem för att jag har att det är det, eller att det är en gång det såg sig att så alltså kan jag väl säga att man är bäst för 6 timmar när man är när du vaknar, ja. Så hvis du ska spela sånt sånt så kan det gått ganska lätt med sin dörr. Så person sånt ni sånt är vanligt och så vidare. Och så var sånt långt för det att så är det så väl för som gör det list. Men annars rör ni att det är få 8-9 timmar av sömn. Ja. Ja, så jag ska skåta ofta så rör jag personligt. Ja. Ett lov, kanske om kjolken borde ganska höja. Per sång och inte marrn till, men jag har alltid vid näst med svövande, så jag tänker ganska att det mest omvärderar som är att om man inte får något svövande så mycket det om prestationerna vid 19% så det är något med auktion, men här är det ju det är ganska ändå till en person som det kanske inte är perfekt ur, men det är något med röjnär behöver. Men på ett lov så ska jag per sång. Det ska vänja det. Hvað þú ert að segja þér? Nú aldrei helst ég skal líka fyrir þér. Ég fyrir ég svona og með hókum það segi ég fyrir svona. Ég sé, hún regler að ég skal á 8 stund. Det er það viktigaste mun för svo við síðan klokkan sé svo fyrir svona ára svona. Men det er allt annað bara list sem ég er í forhold til om du skal spela list. Viktigt er ekki svo for lunch heldur. Det tekur faktisk gjennom sjá þér vilja slöva og tunga. Så mittel ting, mittel en kursjør for 8 nummer fra. Ja, mange fra denne jungens spørning så, så ser det veldig. Jeg kan spørre, Jørgen. Ja, hva da? Er det første rade at det er godt til sted for å spille noen? Stolt at det er ikke lov. Og jeg hadde vidt det rett og slett for jeg kom og tar som lille av oss. Hvis jeg spiller på her, vi sitter en ferie sted at det nå, så sektar jeg gammel. Hva hadde jeg gjort øyne som er fyrt at takk for støvende kanskje bedre enn du kjørte? Ja. Jeg har ofte en støvende som jeg bruker som. Jeg har gjort rommet der. Og ja. Jeg har aldri møvelig at hvis jeg fikk en sånn skulle sendt andre steder, så ikke kjenner det i Skottland. Jeg hadde virkelig ikke at det var den rette måten at oppdryde vei i bøten og et eller annet unge smaler om og en fotballspaler på. Jeg, hvis jeg slår alt om andre, så er jeg ferdig av sted som 16 år gammel. Jeg har alltid at du lærer å øye den lengkvist hvis du var. Og jeg er kanskje trånd som høyre at du lærer. Men du lærer virkelig, ja. Du lærer å leve en luftstøyt som er professionell. Du lærer hvordan du skal føre deg en fotballsfødler, hvordan du skal føre deg utenfor fire. Og pluss er at de årene, hvis du bruker de i ferie, var du kanskje ikke sånn, skulle ikke gjerne ikke gjøre det.
du kan gå. Men lager något av det här blir mål eller fyra ut. Samma vi bör lägga dem som har samma kvalitet att förbättras. Så då givet oss tog jag att du färdar över stora fyra mot oss då förresten det här tog jag. Man kan ta gånger till enkelt döms vägar som jag hade rullat viktigt är att här var ett också om det åttan för fotbollsmästen. Och i Danmark kan stå till döms täcka skolan som är en fotbollsrum. Det här var där det gör det där. Det gör det lugnt i Skottland. Och det är aldrig rullat stor fyra mot mästen också. Så jag är ifall Danmark här som sagt som är gammal att vi ser kunde allt annat. Det är ganska bra. Det är ganska bra för att det är så till Holland och så till England. Men nej, alltså, jag är färdig, jag är teacher. Så jag kan möjla den efter så jag är färdig nu och jag ska möjla den. Så är det några ting som jag gör så överstående. Jag följde att det var ganska, jag lät mig för lätt deponera. Jag har större respekt för det med någon typ av dem. Och ta jag svar upp till vantet vid bästande som värld. Alltså hur det ofta ser det att det blir större. Så följde jag att det är spalsrikt mot spelen. Jag är i antalet av en massa som inte har rätt grund för mig. Jag klarar inte att jag får det. Så det handlar om att spela lite närmast när han börjar bära och inte. Det tar inte att jag tar chansen där. Men jag följde jag att jag är säker på att jag kommer långt. Jag ska i bära spalsrikt mot spel och röpa korsta. Jag gör det på ett bynnast där vi är. Så är det också något kring vi att jag fick mål och vänster så är jag tacksam med utgången på en höst annan mat. Istället för att se följt det ganska att det var året att vi handlade över dem kört. Så fick jag istället för att finna grån som är ganska som effekt av. Så har jag bara vågat och rönt arbetet upp under det här. Så att han maten är just en äkting av sig. Och så är det snett att det är vi tar en äkting mat man och vi lojar ut ett fel lagt ut. Och jag var ju bett från tog jag lyssnade att det säger nej till Richard för att det är inte att jag vill inte vara i Gates att vara någon annan att vi att jag vill inte att det nu kanske blir fallet för att det är att det är det. För att vi inte är i fallet för att vara så i att vara gå upp på mig. Så vi att jag inte vill inte offra det här vi att känna på att vara matas med era sändat. Sändat det ner till Lackley och så ska det vara kärn här för att lära på den här maten. Så att han maten är just näkt i Gursi och så i norra. Jag har stått sådana öliga hörkappning och plåsning här och vi följde, alltså tar spelat med kappar, vi tar spelat som vi näkade med Solion en vecka nu. Men jag teacher hand mot kroppen på en helt annan matta och näkade på det friska hylken det skarpt på oss från bäst. Vi fick chansen att vara distrikt och ta världsättningsgården och i världsgården och form och i världsdistar form och hade världsrätt att ställa. Så det är näkade ting som vi gör så här. Ja, vi sa från här om annan skolan så det var så det. Nu får vi in annars är det här som går då. Ja, så också det bästa också ja. Och så har fått att vi ser upp lite. Så vi också med så bad så ser det det kan vara 8-12 år så gör det. Jo, det är väl det här att det är vänner vi talar om katt har sitt flott här i ett vant. Det var som åtta i den där tiden. Så har vi det så vi tar med den vändning så gör men det är också något tekniska och så gör. Katt det vill omfalla det. Tar man är så ungkur som tid är då, så halte jag inte att man ska huxa för att komma kjolle i bylajs. Jag är ju också med att öka mig, alltså hafta gott, hafta skerk och kjörs, hafta bult, alltså jag dricker bult konstant. Jag kunde bli, jag kunde lära mig, och jag vet att jag kunde göra akkurat det samma. Kjolsvänniska var bryga inte för man blev så 16-17 år. Och, ja, jag vet inte, alltså jag. Jag håller också om det till hur det ska vara. Och det är det allt som man ska alltid vara man ska lyckas här och lyfta. Jag spelar Cruise, jag har färdigt och nästa gång, jag måste vara dribbla och dribbla på någon annan. Och jag måste dra in och släppa dribbla och jag har spelat nästa gång som gör det. Tror jag att det är så här äldre ska lämna det från visst det är det. Det är ju den här, men det som gör att du kanske blir bättre att du. Alltså det ser så innan till att det står dribblar i basketball och först lär dig fintor och så kan jag efter dig. Det är det som gör det att du kan se över också och gå fram och åka annan. Det är alltid först och främst. Ja,
Hvis jeg kan gjøre noen spørsmål, så vil jeg bare sette inn, men sier jeg at jeg begynner i London til at jeg skal gå opp for at jeg begynner om 5 minutter, så at neste er blodet og blir helt inn. Sven? Som hadde styrt. Vi har alltid tre personer. Det er godt på den der. Ta hjemme. Det er kanskje så større størrelse når man vet at man skal trekke ut fra spill. Men har lyst til å bli alt jeg har haft mest når jeg var til. Kanskje min første landsdist, min første dist for Jåpe, min første dist for Veile, min første dist for Newcastle. Jeg har alltid, altså når man bygger på noe, tar det noe og spennende, da er man kanskje mer nervøs enn annars. Så hadde jeg stått meg ringe, så jeg skulle sitte meg løs hvem han er nødvendig. Mår nå holdt ikke på en. Jeg vil ikke kalle at han nærmere, jeg mår spent. Jo, jeg er nærmere før, så jeg ringer. Da jeg var jo oppe, da var jeg sånn, det var alltid sånn inn først lov til å gå. Da ble vi øyne nervøs for det sted. Det er noe som jeg har mist. Jeg går faktisk ikke for tog med å begynne sinne meg nervøs. Du er så ordentlig på dopperne, du klarer, og jeg ble ikke så nervøs med det, det må jeg innrømme, det gjør ikke. Det er bare glede med sånt å spille. Hva er det? Ja, man skulle ikke ha filmen som man kunne være lykke gøy som alle Cristiano Ronaldo, alle, man kunne Fimla, som han ble gøyvord. Vi så inn her hoppas nå. Ja. Det må være litt del. Ja. Fimla blir jokka. Vi rønner jo jokka. Det er nesten lukket fimla. Det er snøyla godt, alle vi. Burra natt. Jeg vil huske ikke fimla beina nå. Jeg er bare så øyla og fimla, så jeg kan ikke helst. Du er så gammel. Ja, så grannar gör grannar helt rätt att vi kan se sista spåret i Kanos. När blir jag att tacka Adlin Dinsnifra, Adlin Utjordanen? Jag kanske jag såg mig att jag ska få göra det. Det var ett sätt att första mig. Det var allt jag följde från honom. Att jag innan utjordanen. Vad tror du så? Kan man ha det? Jag har hållit på allt. Men det är inte för att jag kommer. Det blir inte. Jag kan stå ju i förestället för dig. Det er ikke helt ille å spille alt enn i Skottland. Så jeg tar spalt i perfekt. Jeg tror en spørning på sånn her. Det er vaknet ditt. Vaknet ditt. Du må ikke vakne noen tøll. Men jeg hadde hatt, ja, nå før kaffelsen har begynt, og jeg hadde hatt mitt, jeg har hørt at jeg har tatt en større hånd, for jeg tror jeg har sett opp.